Men kanske jag har lust att visa mig runt lite då. Ja. Alltså vad den har i butiken, jag har inte hunnit sett det än. Ja, ja självklart. Det var lite grann sen, men det var ju lite fel sist. Ja, jag var ju lite sur och lite. Det brukar ju inte vara så där sur i vanliga fall. Men... Nej. Det var måndag, ja. Gud förlåter allt, hoppas man. Ja. Men här då i alla fall har vi ju lite muggar. Lite merchandise och lite musmattor. Här vet du, jag är för jävla rolig de. Det är liksom så här brösta liksom. Man har liksom handleden så här då. Det är jävla rolig. Det finns allt. Sen har du PlayStation 5 här. Ja. Även sådana här samlarfigurer här då vet du. Sånt här är ju... Tycker ungarna om att samla på. Ja. Sen har du ju popgubbar då, kanske du vet om själv då. Ja. Samlar du på sådana eller har du någon eller? Fick inte spela tv-spel när jag var barn, så jag var ju mest... Nej. Ja, massa annat man fick göra istället då. Vill jag bli kameraman då? Ja, man sprang... Var det där du tänkte när du var liten? Nu jävlar! Nu vill jag bli en kameraman. Nej, jag hade ju någon sån här liten mikrofon. Ja. Som lät, men... Ja, det var ju på 70-talet. Ja, inte fan tycker jag synd om det. Det här är väl... Det 80-talet kanske. Vart väl bra ändå va? Ja. Här då har du ju lite mer samlargubbar. Här har du ju retro-grejerna, vet du. Här är ju perfekt det. Sen om du kan ju filma hela vägen in här och då har du ju PlayStation 4 och PlayStation 2. Men kan ju filma det sen. Ja. Följ med du och Lars här nu. Här är kurvan. Vaktar du snubblar här. Testa. Här då är lite VHS. Och sånt här då. Ja, det var de här du pratade om sist. Ja. Steg. Jag vet inte vad man lär dig klättra. Högt som ibland då. Vill inte svära heller när det är så här filmer. Då. Mm. Måste vara lite seriös och förstår du väl. Vet väl inte du hur man är. Men... ja, det romantiska blir... komedier har ni det? Alltså... Komedier? Romantiska så här. Vad är det för fel på dig? Ja, men jag tänkte ha lite... Om en ikväll kanske sitta och mysa lite och så här då. Själv? Med romantiska komedier? Ja, men ja. Ja, jag vet inte vad det är för jävla fel på dig. Kanske, ja men, titta på... Kan du inte spela in sådana själv med den jävla kameran? Ja. Men det är ju lite fränt faktiskt. För där kan du dra ner och filma där. Och... Jäkla. Har vi ju lite film där då. Ja, jag menar, det här är ju bara en bråkdel av butiken. Det här Lars, vet du. Mycket så gamla VHS. Mycket, mycket. Och väldigt populärt online ska du veta. Ja. Mm. Det är lugnt så här med kunder. Ja, nu verkar det komma en kund. Ja, nu kommer en kund då, ja. Tjena! Jag vill skynda mig till kassan då. Och tjäna lite pengar. Jag har annat mot att få du. Gör med den jävla filmningen. Ja, romantiska komedier. Ja. Praktiken det här liksom som man har det. Tjena! Hej. Vad fan är du ute på igen? Ja. Mm. Jag beställde lite spel. Förra veckan. Ja. Nu kommer jag inte ihåg, vad var det för namn på dig? Alice, men det står förmodligen på Stormördaren, för det är där det börjar kallas i mitt band, Duck Intestines, som vi släpper album i snart. Ah, det säger du bara för att det står filmer nu då. Nej, vi släpper ett album, jag lovar. Skulle ju släppa ett album för flera år sedan, sa du åt mig. Ja, det är trist att jag vill sitta inne först, coolare. Ah. Och sångaren behöver flytta hemifrån. Ja. Men det kommer. Vad sa du att det stod på? Stormördaren. Det spelar ingen roll om de filmar, du blir inte nervös. Nej. Här så är det. Var det Snappy? Ja. Min pojkvän. Mumintrollen. Och High School Mystery. Ja. Det låter som dig, det är yxmördaren. Men ska vi se hur mycket det här blir då?
Måste nog ta av larmen på den här först. Vet. Ja, yxmördaren har fått veckopeng nu då eftersom du har roat med det här, eller? Ja. Ja. Mm. 247 kronor blev det här. Oh, det har jag inte råd med. Ja. Ja, du får ju städa om du vill. Du kan ju... Ja. Jävligt skitigt här. Ja, jag ser det. Ja. Jag vet inte, jag behöver ha det på film. Att han måste städa för att få ihop till de här. Det kanske ser dålig ja, reklam. Kanske, jag vet inte. Jag kan inte städa. Inte vet jag, men det där kan du klippa bort sen. Ja, jag klipper bort sen. Vad heter det? När jag följer efter mig här, så... Kom nu, yxmördaren. Ja, kom nu. Du klipper bort det här, va? Ja, det är lugnt. Lugnt. Skruvköp. Hink. Ja. Så finns det vatten och skruvmedel där inne då. Så kan du väl börja där nere från hörnet då. Ja, okej. Och inget fusk. Nej. Nej, för vi pratar om, ja. Ja. Ja, alltså, brukar de kunna göra så där då, Sara? Nej, men nej. Tycker lite synd om man då. Det är liksom... Jag vet inte, det är en kille som växte upp med trasiga leksaker där och asfalt i sandlådan liksom. Ja. Och då blir det ju sådär med sån jävla dödsmetall folk, vet du. Så yxmördan, vem fan vill heta yxmördan liksom? Det är ju fel redan där. Ja, det heter, sånt han stormördan att han heter. Stormördan eller vad fan vet jag. Ja. Man städa lite då, sa han, och ro med något spel och lugna de här dödsmetallgenerna han har då. Ja. Men det är väl hans sätt att leva. Ja, kul ändå. Han såg ju rätt cool ut ju. Ja, så verkar han ju ha ett eget, så här, eget band. Och... Jag är färdig. Sa han att han var färdig? Ja, han verkar vara klar nu. Har du skit eller? Nej, jag ska städa klart. Städningen, ja. Ja. Ja, jag ska bara gå och se så att det blir... Men det där får du faktiskt klippa bort, ja. Ja, det är lugnt. Liksom, kan ju ge han någon pengar så det ser ut som han betalar. Mm. Eller att han låtsas betala med telefonen. Ja, men det är lugnt. Städa här hörnet kändes. Ja, det var fan inte mycket städat det. Alltså, jag orkar inte riktigt. Du får ju ta ett spel ändå då. Okej, tack. Du ska bara lämna här. Ja, jag kan gå in med den här, ja. Men sluta filma, fan det är pinsamt det här. Ja, men alltså jag tänkte det är ju... Jag vill försöka få med så mycket som möjligt. Ja, för eget bruk hoppas jag. Det skulle bli en fint avsnitt den här gången och jag skulle visa runt butiken, men nu verkar du skita i totalt. Nu tyckte du att det där var mer intressant. Ja, men med stormördare och black metal folk och yxmördare och... De sa på den här kursen som jag går nu att så här, konstnärlig frihet är ganska viktigt. Så här, på. Jag skiter i konstnärlig frihet, jag totalt bara skiter i det. Det kan ju du köpa någonstans på Hemköp, tycker jag. Då tar jag den här då. Ja, du får ju bli min pojkvän då. Men då hörs vi sen då, Alice. Jag vill lära dig heter nu då. Så ja. Vi hörs då. Mm. Hej. Fan. Kan du sluta? Nej. Ursäkta. Jag på boar.